Hej och välkommen till den här presentationen och föreläsningen. I den här videon som du ska titta på nu ska jag prata om och visa hur jag rent praktiskt arbetade med videoproduktioner och förunderspelade föreläsningar under pandemin och som jag fortfarande gör idag. Men jag kommer att inleda genom att visa hur det var och prata om hur det var att undervisa innan pandemin. Varför? Jo, dels för att vi kan se utgångspunkten på vad jag gjorde under pandemin och dels att vi kan se en kontrast med två olika filosofier och förhållningssätt, pedagogik, teknik etc. Denna föreläsning nummer 11 i en serie som heter Hybrid Higher Education på den här kanalen har kopplingar till nummer 10. Du kan med fördel börja titta på nummer 10 och komma tillbaka till nummer 11, denna. Eller du kanske när du har tittat klar med den här vill kanske titta på nummer 10. Både dessa 10 och 11 är på svenska. Jag kommer även att analysera vad många av mina kollegor gjorde under pandemin. Till skillnad med vad jag gjorde. Och jag kommer att prata om vad jag upplever som en del fallgrupper, både pedagogisk och teknisk, som en del kollegor hamnade i. Och vad jag gjorde som undvek det. Jag kommer att använda minst en teori, Actor Network Theory, ANT, eventuellt också stigberoende. Så förbered dig, vi ska förflytta oss tillbaka till våren 2019, 5 år sedan. Då fanns det en variation av olika former av undervisning som vi kunde bedriva på universitetets salar på campus. Vi kan se en lista här. Laborationer, klinisk verksamhet, föreläsningar, seminarier, studiebesök, demonstrationer, utställningar, konstruktiv kritik. Ja, vi kunde ha en betydligt längre lista om vi så hade önskat. Men det ingår inte i föreläsningen här, presentationen. Jag ska inte vara heltäckande. Vilken undervisningsform som används i olika kurser i olika ämnen beror på en mångfald av olika saker. Vad det är för ämne, vad det är för kurs, vad läraren har för egen erfarenhet i pedagogik. Vilken sorts lärartimmar finns tilldelat i form av resurser, etc. Låt oss anta att det handlar om en föreläsning som ska hållas under våren 2019. Alltså ungefär 1 år innan pandemin. Vi har ju naturligtvis en plan om vad som ska hända under en föreläsning. Vi har en kursplan, vi har en kursguide. Vi har de aktuella saker som vi hade tänkt skulle tas upp och hanteras under föreläsningen. Vi har saker som vi vill att studenterna ska göra och kanske förstå utifrån den föreläsning och andra undervisning och studentens eget arbete att lära sig saker för att uppnå en eller flera kursmål. Man kan tänka sig att en del föreläsningar skulle vara i form av en monolog, ungefär som du lyssnar just nu och här står jag och pratar förstås. Men den där traditionella formen av en föreläsning är inte den enda formen av föreläsningen förstås. Man kunde tänka sig att man har en längre föreläsning. Kanske börjar föreläsaren under de första 30 minuter att hålla en föreläsning. Eventuellt finns det några frågor från studenterna. Och sen bestämmer läraren, eller har planerat läraren, ett antal olika frågor. Och man delar upp klassen i olika grupper och antingen stannar de kvar eller de går ut i väg någonstans i grupper och de arbetar med frågorna. De kommer tillbaka och antingen skriver de upp någonting på tavlan eller så kanske de blir ombedda att hålla en kort presentation. Antingen sittande i salen eller man kanske ber någon om de går upp. Kanske inte alla grupper, men en del grupper går upp till sin presentation. Och efter alla presentationerna som ska hållas så reagerar läraren, delar likheter mellan dem, pratar om skillnader, vad det nu är som ska hända. Och man kanske öppnar upp för studenterna att prata om det här, att en viss grupp kommenterar en annan grupps, etc.
så har vi en paus. Och läraren har redan planerat utifrån vad man tror det kommer att bli i de här presentationerna. Då blir det att man fortsätter efter pausen en föreläsning baserat på det. Det finns en mångfald av olika föreläsningsformer. Då pratar jag om ytligheter, monologen kontra någonting där man försöker få studenterna att vara väldigt aktiva och varva in det i själva föreläsningen. Jag tänker inte gå in på fler exempel på det här, men vi kan kalla dessa saker för föreläsningar. Låt oss anta att föreläsningar kommer att hållas på campus i universitetets salar. Och läraren, kanske med hjälp av en tavla, kanske med hjälp av en PowerPoint-projektor och en duk, pratar. Och då så är det studenter som ställer frågor för att försöka få ett förtydligande, ett svar på frågan där. Och det här är en ganska vanlig förekommande undervisningssituation i ett antal olika program, ett antal olika kurser på ett universitet. Nu är det ingen student i salen. Jag har gjort det lätt för mig förstås. För att annars om jag hade student i salen och först ut med det här. Och dessutom så måste alla ifylla en GDPR-papper etc. Men låt oss anta att i den här undervisningssituationen i den här salen i Niagara så fanns det 30-40 studenter i salen. Lärarens aktivitet i salen kunde variera. Lärarens egen pedagogisk inställning och grundtankar, ämne etc. och plan. Läraren kanske skulle hålla sig nästan krampaktig nära sin dator och skicka bilderna framåt och bakåt etc. Läraren kanske skulle kunna röra sig till viss del. Läraren skulle kanske skriva saker på tavlan, rita saker på tavlan. Kanske en blandning av det, PowerPoint, tavlan. Eller man kunde tänka sig att läraren skulle vara betydligt mer rörlig i sal. Rör sig mycket mer omkring. Men ändå håller sig längst fram i salen. Gestikulära, peka ut, kanske till och med ställa frågor till vissa studenter i salen. Beroende på vad man har för vana och vad man vill göra. En del lärare är nog betydligt mer aktiv i salen och rör sig omkring tillsammans med studenterna. PowerPoint-bilden eller text eller bild på tavlan finns kvar, men man rör sig omkring och med studenterna. Man kanske till och med gör så här att man frågar en student någonting och sen frågar man en annan och sen säger man säg här etc. Man kanske frågar någon annan vad de tycker om någonting och sen frågar man någon annan. Man kanske ger ett exempel. Det finns även det man kunde kalla för en triangelposition, eller det som jag använder som begrepp. Vad menar jag med det? Det menar jag att jag är positionerad i klassrummet, kanske mot en vägg. Vi har tavlan, vi har studenterna, och jag kommenterar tavlan, men jag är tillsammans med studenterna. Istället för att prata direkt med studenterna, att jag tittar på den. Jag blir en tolkare av vad som finns på tavlan inför studenterna. Och vi kan diskutera vad vi gemensamt ser. Då blir det mindre av att i så fall det normala i en traditionell föreläsning. Att jag står längst fram och pratar till studenterna med tavlan bakom mig. Som ni märker att jag är van med en viss rörelse i vissa kurser. Hur som helst så kan det förekomma en viss mängd rörelse och gester från lärarens håll när man undervisar på campus. Och det finns en hel del variationer på föreläsningar. Man kanske till och med skulle kunna visa en 6, 7, 8 minuters film och prata kring det. Så det är inte bara läraren som pratar hela tiden. Men de här rörelserna, de här gesterna, ansiktsuttryck, händerna, rörelse fram och tillbaka.
då finns en möjlighet att skapa en viss dramatik. Det finns någonting vad man kunde kalla för en koreografi som sker. Inte alla lärare, en del lärare håller sig väl nära katedern och bara trycker på knapparna framåt. Sen finns det vissa lärare som kanske en del av föreläsningen håller sig nära katedern och andra delar rör sig omkring beroende på sin bekvämlighet i ämnet och vad som ska tas upp i just den här föreläsningen, den här kursen. Så genom det här kan vi säga att vi har den muntliga, den synliga och den kinestetiska, alltså rörelser, som kan användas att skapa engagemang. Och den här engagemanget ingår, och de här tre olika sätt att kommunicera utåt förhoppningsvis bildar en helhet. Tidigare fanns det tankar om olika former av lärstilar hos studenter, hos elever. Och då kan ni märka här att den tanken har blivit diskrediterad och det finns inte tillräckligt mycket empirisk material och bevis för det. Men man kan låna in de tankar att det finns olika sätt att kommunicera utåt och att delta i kommunikation med studenter. Den synliga, den muntliga eller hörbara och den rörliga. Så att även om den studien var inte vetenskapligt korrekt kan vi låna de tankar när vi ska tänka oss hur vi arbetar som effektiva lärare med engagemang, säger studenterna och får dem att bli mer engagerat än de kanske annars skulle vara i salen. Nu är denna del av den här presentationen eller föreläsningen eller vad man ska kalla över. Och vi har låtsats att vi har varit på campus 2019. Nu måste vi förflytta mig och oss till våren 2024. Det är ju 2024, men jag försöker låsa som att det är 2020 här. Och så var det lite continuity error. Ja, hur som helst. Om vi går tillbaka till 2020, och ni får försöka ignorera att det här är 2024. Vi tänker oss tillbaka till våren 2020. Vad gjorde de allra flesta lärare på till exempel Malmö universitet? Man var hemma någon gång i mars och började förbereda sig. Och sen från mitten av mars och framåt, under lång tid framöver, så de flesta personer höll undervisning hemifrån. Och en typisk situation var att man kanske inte hade en kontorsstol hemma. Man kanske inte hade en höj- och sänkbar bord hemma, etc. Men hur som helst, vi hade någon form av dator. Det här är nyare dator än den som jag använde då. Och nu ska jag inte göra det här, jag ska bara liksom visualisera. Då sitter man där. Man har Zoom på, man kanske delar en PowerPoint-presentation. Och där har vi mikrofonen och där har vi kameran. Och vi tittar på kameran, eller vi kanske inte gör det. De flesta tittar på skärmen och inte på kameran, vilket naturligtvis är ett problem. Men om vi tittar på det här utifrån en mer ANT, Actor Network Theory-presentationen. Jag är ju en människa. I teorin så är jag en aktör. Det här är i alla fall en variant på teorin. Och här framför mig har jag någonting som kallas då för en aktant. Alltså någonting som ingår i någon form av förhållande mellan människor och tekniken. I alla fall som Actor Network Theory utifrån Science Technology Studies under 80- och 90-talet, hur man såg på det här. När vi innan pandemi använde en laptop så var det så klart att vi satt där. Och vi hade en bok och vi hade anteckningar. Och sen satt vi där.
Och det är ju klart att det fanns ju en viss poäng med det. Den var bärbar, vi hade en skärm, kameran, ja, de inte alla hade en kamera och mikrofon vid den tidpunkten. Eller i alla fall 2015. Det var inte tänkt så. Teknologin var inte byggd på det sättet. Så vad som händer är att från att ha tidigare stått och undervisat, nu sitter vi. Allting som en del av oss lärde sig om pedagogik och lärande, en del av det ska vi bara kasta bort. Det ska inte finnas längre. Här ska vi sitta. Och vi ska använda en sämre avbildning av oss och ett sämre ljudupptagning av oss som om vi var i en sal och hade med studenterna direkt. Och eftersom vi alla hade en vana att sitta och arbeta med datorer och de flesta av oss hade sällan någon form av möte digitalt med en dator innan 2019, 2020. Och det var en besvärlig situation, så accepterade de allra flesta att här sitter vi. Ja, men vänta nu, när vi undervisar så står vi. Nej, här sitter vi och den här tekniken och Zoom som hade varit utvecklad för att hålla möten, inte för att hålla undervisning. Då går vi in en roll. Vi ska anpassa oss till teknologin. Jag är inte en technological determinist, att det inte alltid så att tekniken bestämmer över oss. För att när vi har ANT så säger vi att det finns en växelverkan. Påverkan kan gå åt det ena hållet, åt det andra hållet. Det behöver inte vara att vi alltid är förslavet till tekniken och till tankarna som finns bakom det. Men i alla fall inledningsvis så blev vi förslavade. Och inte nog med det så händer två andra saker när vi har satt oss. Så småningom så började universitetet berätta för oss att det fanns checka LMS, Learning Management Software, förutom Canvas som vi skulle kunna använda i vår undervisning. Det vill säga, de här mjukvarorna och frågasätter inte den här undervisningssituationen, den låser oss med fast till skärmen. Vidare så hände någonting annat. Och nu har jag inget bra exempel på det här för att jag skaffade aldrig en webbkamera. Men de allra flesta, och vi blev uppmanade på olika nivåer i universitetet, vi blev uppmanade att skaffa en Logitech eller någonting annat webbkamera. Och den skulle vi montera här. Och när man väl har köpt lite extra teknik som kostar en del, då vill man använda den. Och de allra flesta av dem var byggt och designat att sätta ovanpå skärmen på laptopen. Och kameran och mikrofonen kommer lite längre ifrån själva den inbyggda kameran och mikrofonen, alltså längre ifrån skärmen. Vi kommer, om vi tänker och vi säger här nu, jag har en siktlinje mot studenterna och sen finns en siktlinje mot kameran och mikrofonen. Och de ligger bara i linje så här, men inte så. Och om vi tänker oss konst så förstår vi att det finns en massa siktlinjer och där betraktaren ska vara för att få den fullständiga upplevelsen etc. Så kom ihåg också siktlinjer, fotografering, konst etc. i hela den här processen. Så då har det gått några månader. Vi uppmuntras att installera Padlet med mera och använda Padlet. Inte installera, använda det. Vi uppmuntras att ha en webbkamera. De här saker, förutom den tekniska arbetssystem där vi har tidigare under många år suttit och haft en laptop. Då lägger vi till i form av mjukvara och hårdvara. Vi lägger till flera saker som ytligare kedjar oss fast
vid skrivbordet. Våra tankar, vår fokus inriktas på att vi ska sitta och vi ska ha en skärm och vi ska ha en webcam och vi ska använda ett antal olika saker som universitetet har tillhandahållit till oss. Men i maj, någon gång under maj, och jag kan inte komma ihåg exakt de månaderna, men på ungefär, så var det ju ett flertal gånger där jag hade suttit. Studenterna, efter att inledningsvis haft sina kameror på och man kunde faktiskt se dem, en efter det, en så stängde de av sina kameror. Då såg man en skärm bestående av en massa tomma rutor, eventuellt ett antal rutor med studenternas bild. Och som vi alla vet, som är pedagoger, när vi har vår undervisningssituation i sal med studenterna så ser vi dem. De har inte papperspåsar på sitt huvud. Vi kan se dem. Vi kan se reaktioner. Vi kan peka ut någon. Vi kan peka ut några och be dem att besvara en fråga för alla studenter. Vi kan dela upp dem i smågrupper och göra någonting. Och sen kan vi ha en talesperson från varje smågrupp och vi kan ha ett utbyte. Nu plötsligt, förutom att det är enormt avstånd, då blir det att de inte ens visar sig. Och jag kan inte tvinga dem att göra det, för då är det ett juridiskt problem. Så då säger jag i princip en dag för mig själv, någon gång under maj, när jag var klar. Alltså, det här går ju inte. Det här är ytterst otillfredsställande. Universitetet ger mig inte verktyg jag behöver. Det verkar som att det finns ingen förståelse, jag kunde inte begreppet då, för videografi etc. bland IT-personalen etc. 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 Och vi får när i halsen ett antal verktyg som vi ska lära oss som vi är beroende av det här. Jag kanske ska göra någonting annat. Och en av anledningarna att jag kanske tänkte i dessa banor var förutom ett intresse i fotografering som jag började utveckla innan pandemin. Men en annan sak var att jag har en Masters in Science and Technology Studies. Där en teori, modell, ansats som Actor Network Theory var en av många som man skulle kunna använda. Så vad var nästa saken som skulle hända? Då får ni liksom, jag får bygga upp den här. Ett ögonblick. Så det är lite svårt att visa allting inklusive hela mitt huvud. Men jag sitter kvar här och jag har datorn framför mig. Men jag har lite fler saker här på skrivbordet. Vi ser att det finns en större skärm där bakom. Och vi låtsas som om det är flera studenter som visas där samtidigt som mig. Vi har skärmen här. Och i den så finns det just nu jag och den andra studenten, så att säga. Det skulle finnas flera. Och jag kan naturligtvis trycka på Share Screen och lägga upp PowerPoint-presentationen eller vad det nu är jag vill att studenter ska arbeta med. Men hur har jag lyckats med det här och vad finns det för flera saker att titta på skrivbordet? Nu har jag tagit bort stolen och det finns begränsat med utrymme här. Och ni ser mig med kameran etc. Och kameran blurras bort. Så återigen, jag skulle sitta här. Då har jag en dator och på den datorn kan jag se eventuellt studenter precis som vem som helst. Men jag kan ha min PowerPoint och då kan jag titta på min PowerPoint som jag delar med studenter som mina anteckningar. Det vill säga precis som om man var i en föreläsningssal att man tittar nära på skärmen eller om man ska istället ha någon form av whiteboard där man skriver och pratar kring det. Man har kanske har några skriftliga anteckningar på podiet som man använder och tittar på. Här bakom den här datorn så finns det en Q2N4K från ett företag som heter Zoom. Det är inte samma företag som har tillverkat alltså kommunikationsprogrammet och plattformen Zoom. Det är ett annat företag. Den heter Zoom Corporation. Den har en alldeles utomordentlig mikrofon för att den här sorts
webbkamera, om man ska kalla det det, används främst av musiker. Så det är en avsevärd förbättring i ljudkvaliteten och den bara råkar ha en kamera. Och dessutom så kan man med en enkel knapptryckning på den zooma in eller zooma ut från personen som är bakom kameran. Här bakom finns det ytterligare en skärm. Så om jag skulle sitta så skulle jag ha den här skärmen, jag skulle ha den här kameran, mikrofonen, och där bakom finns det ytterligare en skärm. Och om studenter är närvarande, då skulle det synas där och inte här. Alltså jag har två skärmar. Var kommer den här ifrån, den här bild där? Jo, den kommer från den datorn som är där, åt sidan. Det finns alltså två datorer. Den ena är den som jag delar min PowerPoint, eller om jag har paddet uppe, eller vad nu är jag har. Den finns där. Jag kan titta neråt och jag kan titta uppåt igen. Och där tittar jag på studenterna. Men jag tittar också på studenterna som finns på den skärmen. För den andra datorn är lagrat in på samma Zoom-möte. Men dess kamera och mikrofon är avstängt. Så det är som att jag har en observatör som bara visar Zoom-skärmen och bara visar studenterna. Och har jag ett tiotal studenter som har sina kameror på, då kan jag titta på dem och se dem. Och hur tror de att jag tittar rakt på dem? Jo, för att i siktlinjen så har jag kameran framför skärmen. Så vi ser här är att om jag hade skaffat en sorts webcam-kamera som vi hade blivit uppmuntrat att använda. Den hade låst fast mig pedagogisk och fysisk till laptopen. Men eftersom jag vill ha någonting annat och kände att jag inte ville vara låst i universitetets rekommendationer och universitetets tekniska lösningar och universitetets pedagogik, till viss del förstås, så skaffade jag någonting annat. En annan sorts webbkamera som var inte fast, så att säga, på själva skärmen. Och när man börjar inse att dels så behöver jag inte sitta, vilken jag ska strax visa vad jag skulle kunna göra, och dels varför måste allting här vara vid skrivbordet, så kan ni se också en del av mina tankar. Det är egentligen flera tankar som vävdes ihop. För att vem säger att jag måste sitta nu att jag har allt här? Så nu kan jag stå. Vi börjar märka hur jag börjar återskapa med siktlinjer, med kameran, med två skärmar, två datorer och det här möjligheten att stå och att jag kan ändra så att det blir vidvinkel eller närbild och olika grader mellan detta och den fantastiska mikrofonen. Då börjar jag långsamt återskapa en undervisningssituation. Jag har inte i samma plats som studenter, men jag börjar återskapa en undervisningssituation som liknar den som fanns på universitetet innan pandemin. Och såklart, jag stod och inte undervisade hela tiden. För att jag försökte se till att min återskapelse av situationen liknade hur jag skulle undervisa om jag var i sal. Låt oss säga att jag hade ett antal studenter, 5 stycken som arbetade i en grupp med någonting. Hur skulle jag bemöta dem i salen? Ja, vi förmodligen skulle sitta i en grupprum och diskutera.
Men då satt jag och hade skärmen. Allting så. Ska jag prata inför 40 studenter, då kanske jag stod och gestikulerade och använde hela mitt kroppsspråk. Och att jag kan ändra hur det här ser ut, som sagt. Så nästa sak är det här med inspelade föreläsningar. Så vad vi ser här, i alla fall ni ser där, att jag har en kamera här som kan spela in mig. Och där kan ni se att det finns en liten skärm. Och då kan jag se i den lilla skärmen vad det är som den kameran ser där. Så vad vi ser här, i alla fall ni ser där, att jag har en kamera här som kan spela in mig. Och där kan ni se att det finns en liten skärm. Och då kan jag se i den lilla skärmen vad det är som den kameran ser där. Vad mer kan jag visa här? Här har jag en skärm. Den skärmen 22 tums, Malmö universitet. Och då kan man visa PowerPoint-bilder. Som om man var i en sal, i Niagara och Kanen eller vad det nu är. Och står sidan om en skärm. Fast det är klart, den är inte alls lika stor och jag är mycket större i förhållande till det. Hur får jag den här informationen här från PowerPoint? Jo, här framför mig, där den här kameran finns här. Så här har jag en av laptopsen med kabel kopplat en visst avstånd bort till skärmen. Och jag har kvar här uppe kameran som filmar mig. Dessutom har jag ett visst utrymme på golvet. Så här har jag en av laptopsen med kabel kopplat en visst avstånd bort till skärmen. Och jag har kvar här uppe kameran som filmar mig. Dessutom har jag ett visst utrymme på golvet. Var jag tvungen att gå över kabeln här. Skulle jag ha den här med permanent under en längre tid, har jag en längre kabel och jag kan fästa den till golvet med tanke på arbetsmiljön. Så nu kan ni få en känsla, så att säga, sidledes hur det ser ut. Och jag har dragit för de här gardinerna, de är inte mörkläggningsgardiner. Det är en februari idag och det är väldigt ljust ute. Så jag måste minska ljuset så att komma in. Annars normalt, om jag skulle filma mig själv, så vill jag ha dagsljus in från sidan. Här har vi skärmen med PowerPoint-presentationen. Där har vi kameran som filmar mig om det skulle vara en föreläsning som spelas in. Jag skulle kunna även göra den live med rätt koppling och rätt utrustning i en dator och vidare till Zoom. Och vi har datorn här som visar PowerPointen. Vi har där, som jag hoppas att ni kan se, en LED-ljuspanel. Och jag kan stå bakom den och justera styrkan och färgtemperaturen. Ja, vi har det här problemet. Det är ju problemet med skrivaren som då och då gör ljud. Men rummet är inte tillräckligt stort. Jag kan inte ha skrivaren någon annanstans. Här uppe så hoppas jag att ni kan se att det finns den vanliga ljusarmaturen i rummet. Det finns en väldigt liten lampa i det och sen en lamparmatur som är väldigt stor och delvis
genomskinlig, vilket betyder att det blir en väldigt mjuk och behaglig ljus i delar av rummet. Och för att hjälpa till, som ni inte kan se precis bakom och snett till kameran, så har jag en ljuspanel av den här storleken som fyller in lite från den här sidan. Och det betyder då att jag har likt en tv-studio. Då har jag en allmän belysning och sen har jag några ljuskällor där som lyser delvis på mig och delvis runt omkring mig. För att skapa ljus från olika håll, för att göra den mer behaglig men också mer naturlig. Hade jag mer utrymme, hade jag etc. kanske jag skulle fästa något ljus upp i taket. Jag kanske skulle etc. Ja. Och om ni tänker att ja, varför drog han för gardinerna? Då blir det betydligt ljusare. Och då får man justera i kameran eller så blir det så mörkt att det inte syns. Det är alldeles för ljust. Nu så, det var lite bättre. Jag ska inte justera den för mycket för att vi har begränsat med tid. Tidigare, och jag pekar mot resten av rummet, så var jag låst, precis som så många andra. Jag var kedjad fast vid en laptop med en webcam på skärmen av laptopen i en stol. Och jag matades med andra LMS, Learning Management Software, som jag skulle arbeta med studenterna som hade varierande grad av pedagogiska möjligheter eller inte i det. Och nu har jag skapat en situation där jag kan återskapa föreläsningar och spela in dem på ett sätt som delvis liknar det som skulle vara i en vanlig föreläsningssal. Jag har möjlighet att agera tillsammans med studenterna. Jag sitter eller står på den andra delen av rummet där jag har de här två datorer, två skärmar och den här fantastiska kameran som musikerna använder som har helt andra kvaliteter än en vanlig webcam. Jag har viss belysning, jag har två systemkameror som jag kan spela in saker på, två mikrofoner. Och förutom mikrofonerna som är fäst på dem nu, som fungerar bäst när jag pratar mot dem, så har jag diverse andra saker i skåpet här under som jag inte ska visa. Jag har andra linser, jag har diverse kablar. Jag har ett annat mikrofonsystem som är universitetets där jag kan fästa en trådlös mikrofon på mig eller en person som jag skulle intervjua eller personen jag skulle prata med och sen trådlös till själva kameran och mottagningen där. Så det skulle betyda då att man är ännu friare. Och som ni kan se här hur mycket jag kan röra mig på golvet utan större problem. Fram och tillbaka. Jag kan även göra det här. Om vi tänker oss att det skulle vara en viss paus. Jag har pratat kring någonting i 20 minuter. Och sen ska jag fortsätta spela in det. Istället för att bara trycka stopp där. Så skulle jag kunna. Och strax ska jag prata om. Och sen nämner man vad det är. Och sen går man därifrån. Och sen kommer man tillbaka och börjar prata om det. Som någon slags paus. Som någon slags koreografi. Någonting som man kanske skulle ha en föreläsningssal. Att inte bara stå och prata rakt mot en kamera. Nu går vi mot slutet av den här väldigt långa videon. En del är kanske ställa frågan. Men Joe, vad händer det stigberoende? Du har pratat en hel del om ANT och blandat ihop om ANT med dina praktiska lösningar och där du har blandat tekniken och pedagogiken. Okej, det finns en viss risk att den här videon blir lite längre. Men nu har jag satt mig och då ska vi göra som en del
folk på YouTube annars säger att de vill ha ett samtal och i mitt samtal, det vill säga monologen. Men du får jättegärna skriva i kommentarer nedan och då kan vi kanske ha ett samtal. Om vi tittar på universitetets utveckling med digitala verktyg kan vi se att det finns någon slags stigberoende. Jag kan säga det själv som en anställd, främst som lärare på universitetet. Men om man skulle ha en kritisk och akademisk blick på själva universitetet så skulle man kunna se bevis på stigberoende. Här ser vi i denna bild universitetets alla system för sina anställda. En del är låst till vissa anställda, en del är öppet till alla. Den här screenshot togs under de första veckorna av 2024 och det kan ha tillkommit flera sedan dess om du tittar på den här videon senare under 2024, 2025, 2026 etc. Alla dessa 35 digitala appar som ska hjälpa oss är det meningen, men snarare i vissa situationer hjälper oss. Det blir väldigt mycket digital stress att hålla reda på saker som man sällan använder en del av det här verktyg. Och när man går väl går in i en del av dessa verktyg, då har de ändrats något och då får man lära sig det igen. Vi lärare och vi forskare på universitetet, genom att vi blir tvungna att sätta oss in allt mer i dessa digitala verktyg, vi kommer allt längre bort från universitetets och vår kärnverksamhet, det vill säga undervisning och forskning och i tredje hand den tredje uppgiften. Innan pandemin så fanns det cirka 25 stycken av dessa digitala verktyg som vi får trycka i halsen på oss. Och ungefär 3 år innan dess så fanns det cirka 15 stycken. Jag vet inte om det är bara jag som håller koll på det här. Kanske det finns andra som har haft samma observationer. Jag vill påstå att ur ett arbetsmiljösynvinkel så det här är ett stort problem. Det är någonting nästan sjuklig över vad som pågår. Jag vet inte om det är så på alla universitet eller bara där jag är anställd. Det här som jag har påtalat här ser onekligen ut som stigberoende. Centralt så har vi ett antal personer på universitetet som fattar beslut om att köpa in de här digitala plattformar, appar vad man ska kalla dem. Och man gör det under rubriken och mantra effektivisering bland annat. Och då blir det att man köper in dessa saker och man löser problem i alla fall. Och om vi ser allt det här utifrån detta ljus så kan vi uppfatta Inspira, Mural, Padlet, WooClub som en fortsättning på denna digitaliseringsvåg. Säkert är det så att det finns välmenande själar någonstans som menar att det är bra verktyg ur ett pedagogisk synvinkel. Det kan mycket väl vara så. Men om vi är utomstående och betraktar hela universitet som en helhet så ser det snarare ut som någon form av stigberoende. Vi har köpt en digitala verktyg innan under mantrat effektivisering. Vi tror att vi sparat pengar och tid och därför fortsätter vi göra det här. Och vi struntar i arbetsmiljökonsekvenserna för att lärarna är tålig släkte och gnäller inte så mycket, kanske. Så det här kanske inte i första hand pedagogiska verktyg som köps in, utan universitetet fortsätter i invanda mönster. Sen är det klart. Jag är övertygad om att ett antal av mina kollegor använder en eller flera av dessa pedagogiska verktyg på ett framgångsrikt sätt. Men det är en annan historia, en annan narrativ berättelse än den som jag framhäver här. Men vänta nu. Vänta. Vi tittar lite närmare på den här listan. Det finns någonting som heter Hypergene, eller hur det nu uttalas. Och om vi läser där så står det att man kan använda det här verktyget för riskhantering. Där har vi en viktig digital plattform där vi kan analysera
universitetets invanda mönster att köpa in flera digitala plattformar och skapa arbetsmiljöproblem. Aha! Det är bara vissa utvalda som har tillgång till det här verktyget. Här finns det några andra videos på den här kanalen som du kanske skulle vara intresserad av. På den här kanalen så finns det saker annat än bara Hybrid Higher Education, och du kan titta på dem här om du skulle vara intresserad. Du kanske vill även prenumerera på kanalen. Tack för att du tittade, och på återseende.